Hela planeten är fylld av kåthet som sprids överallt. Hans svartsjuka är riktad mot en kvinna som är fantastisk. Den är lika stor som hon är sällsynt. Den är lika våldsam som han är mäktig. Mitt liv är nu en leksak i din dröm. Så lek nu. Tror du jag är så galen och förvirrad att jag har hittat på den plågan själv? Kan jag ha gjort det? Henny måste bli botad fort från denna sjuka tanke, för den är farlig. Jag ger inte ett öre för mitt liv, men min heder däremot vill jag försvara. De båda kan skratta åt min sorg. Jag vill aldrig se dig olycklig. Då får jag tag i dem. Nu blev det så. Så är det färdigskrattat.